Jag kommer från en familj där vi har i princip som en regel att man ska ha läst böckerna som man har i sin bokhylla. Jag bor själv för första gången i min första liksom, egna lilla lägenhet. När man flyttar hemifrån så ställs man ju inför massa nya val och beslut som man aldrig behövt ta tidigare. Som jag har gjort det nu med min inredning och min bokhylla och allting sånt, så känner jag verkligen att min lägenhet verkligen blivit en del av mig och att den speglar hur jag är. Det är ju så kul att ha ett eget ställe att kunna bjuda hem folk och att laga mat till dem, kanske laga mat tillsammans med dem, ha lite full rulle. Jag bor i en etta på 35 kvadrat. Och den här sovalkoven har jag lyckats göra som ett eget litet sovrum. Nu när jag har byggt till den här bokhyllan. Jag brukar försöka ha det liksom väldigt i färg. Här har jag väldigt blått. Så går det upp mot rött, rosa. Ja, här brukar jag mest ha dem jag läser. Man kan se att jag läser dem ganska flitigt. Vissa av de här böckerna går inte riktigt att läsa alls. Som den här. 1001 böcker. Du måste läsa innan du dör. Trafikskolan. Jag har ju flyttat hemifrån, men jag har ju fuskat lite grann. För min stora syster bor faktiskt alldeles där. Så vi kan vinka till varandra. Min balkong är verkligen en av de bästa sakerna med min lägenhet. Det älskar. Så trevligt.